Jag heter alltså Mehmet Kaplan och på mitt visitkort så står det bostads- och stadsutvecklingsminister. Jag har dock även ansvar för IT-politiska frågor och sen jag utnämndes för snart 2 månader sedan så har det funnits en liten diskussion om huruvida vi i Sverige har en IT-minister eller inte. Officiellt heter det alltså att jag är statsråd med ansvar för IT-politiska frågor. Och betydelsen är lite densamma som IT-minister. Men det kan finnas en poäng med att uppdatera mitt visitkort så att detta blir tydligare. Men det har inte varit vår högsta prioritet hittills, just uppdatering av visitkort. Mina vänner, IT är ett otroligt viktigt område för hela vår regering. Digitaliseringen är en otrolig kraft. Och jag har länge slagits av den kreativitet som kommer till uttryck genom den. Jag och många med mig imponeras av hur teknik, tjänster och affärsmodeller utvecklas i ett sammanhang där gränserna mellan teknik och innehåll suddas ut. Jag fick höra en av talarna tidigare, eftersom allt det här direktsänds och lagras, att hon sa så här, Annette Novak var det, att polariseringen blir mindre och mindre som innehåll här på internetdagarna. Och mer nyanser för varje år blir synliga. Och det är väl någonting som är att välkomna inom ett område som utvecklas så snabbt som IT-området. Idag är internet en självklarhet för i stort sett alla i Sverige. Mitt första möte med internet skedde på Kungliga Tekniska Högskolan här i Stockholm 1992. Jag var ny teknolog på KTH och upptäckte till min förvåning att det på min dator fanns bilder från Ortado Teknik University, som är ett tekniskt universitet i Ankara. Och jag blev väldigt förundrad och förvånad och undrade vem det var som hade lagt alla de här tusentals bilderna. Inte alla med särskilt lämpligt innehåll, men ändå. Och till slut fick jag förklara för mig att bilderna inte låg just på min dator, utan någon server långt därifrån. Och att det var just internet som kopplade samman mig och detta universitet. Idag låter det nästan skrattretande möjligtvis, men då var det otroligt fascinerande och spännande att bara kunna se bilder i sin egen dator som någon annan hade publicerat väldigt långt borta. Bara några år senare var nätet en naturlig del av människors liv i vårt land. Idag finns digitaliseringen överallt i vår vardag och i våra arbeten. Och mitt intresse som privatperson har alltid varit stort. Som politiker så har den vuxit ytterligare. Både som miljöpartist och som minister i vår rödgröna samarbetsregering är jag övertygad om att IT-sektorn också har en viktig roll att spela när det gäller att möta klimatutmaningen, vår tids kanske största utmaning, och att minska våra utsläpp av växthusgaser. Mellan åren 1995 och 2005, under loppet av 10 år, så bidrog IT med en tredjedel av den samlade produktivitetstillväxten i Sverige. Mellan åren 2006 till 2013, de kommande 10 åren då, bidrog IT med ännu mer än så, nämligen 42%. Det är ett väldigt stort bidrag och vi ska inte blunda för det faktum att många delar av IT-industrin har en negativ miljöpåverkan. Men IT-området har ändå en otrolig potential att bidra till en tillväxt som är grön och som leder till minskande snarare än ökande utsläpp. Digitaliseringen skapar nya möjligheter för bland annat smarta och hållbara städer, som är ett av mina områden. Den hudfärgade mikrofonen ska anpassas. Så, perfekt. Och om vi tittar då på de områden som digitalisering skapar nya möjligheter så finns bland annat mitt område, ett av mina andra portföljer, nämligen hållbara städer. Det handlar om kollektivtrafiken, transporter och resfria möten med mera. Vår strävan är att ta tillvara på dessa möjligheter. Och Sverige har goda förutsättningar för att bli ett globalt föregångsland med bättre miljö och snabbt minskande klimatutsläpp. Och här spelar digitaliseringen en viktig roll. Offentliga myndigheter behöver fortsätta utveckla sina mötesformer
och sin möteskultur så att en högre andel kan genomföras som just resfria möten. Det offentliga bör också föregå med gott exempel, men har samtidigt mycket att lära av andra sektorer. IT har också en potential att minska klimatpåverkan genom mer effektiv resurshantering, dematerialisering av varor och genom smartare hantering av energinät och transporter. Det här är frågor som engagerar alla sakområden där IT och annan teknik kan bidra till ett bättre klimat. Det är också min övertygelse att digitaliseringen kan bidra till att skapa ett mer jämställt samhälle. Vi strävar efter ett samhälle där alla oavsett könstillhörighet, bakgrund, ålder, funktionsnedsättning, var man bor eller vilken livssituation man har ges samma möjligheter. Vi är en feministisk regering och vi har en grundläggande tro på alla människors lika värde och möjlighet att bidra. När det gäller utformandet av IT-samhället tar dock männen fortfarande betydligt mer plats än kvinnorna. Det innebär att kvinnors kompetens och erfarenheter inte tas tillvara. Och det tror jag och många med mig är en dålig idé för den fortsatta utvecklingen på inte minst IT-området. Häromdagen så noterade jag en kort enkät i en av våra stora dagstidningar. Och den handlade om vad studenter i min gamla skola KTH ville göra efter studierna. De unga männen ville utveckla mjukvara, gärna på något av de stora IT-företagen. Medan kvinnorna ville i högre utsträckning jobba med miljöfrågor, med människor och i förändringsprocesser. Fokus låg inte på tekniken utan på möjligheterna den ger. Jag tror att för att fler kvinnor ska välja IT-yrken så behöver branschen bli bättre på att inkludera och attrahera kvinnor. Ett sätt kan vara att beskriva tekniska sammanhang på nya sätt, inte enklare sätt som vi ibland snör in oss på. Och att prata om IT som ett mål, och inte att prata om IT som ett mål i sig själv, utan ett medel för att skapa nya innovationer och tjänster. Relaterat till detta är alla våra möjligheter att delta i det samhälle som blir allt mer digitaliserat. Det gäller inte minst personer med funktionsnedsättning. Här gör Post- och telestyrelsen, PTS, en stor insats. Det är en av 14 strategiska myndigheter med åtaganden för att uppfylla funktionshinderspolitiken och tillhandahåller tjänster för personer med funktionsnedsättning, genomför innovationstävlingar och arbetar med ett stort antal olika främjande projekt. Vi föreslår också att avsätta 140 miljoner kronor i budgeten till PTS arbete med just tillgänglighet. För många aspekter av digital delaktighet har Digitaliseringskommissionen och Användningsforum centrala roller att fylla och de fortsätter sitt viktiga arbete. Jag vill också nämna EU-kommissionens webbtillgänglighetsdirektiv som är på gång där alla ska kunna ta del av information på myndigheters webbplatser. Imorgon kommer jag åka till Belgien och Bryssel för att diskutera detta med övriga ansvariga ministrar från de övriga medlemsländerna. IT är framtidens arbetsmarknad och i förberedelserna för den så har förstås skolan också en viktig roll att fylla. Digitaliseringskommissionen har konstaterat att användningen av IT i den svenska skolan bör öka. Gott så. Men tillgången till teknik är god. Men problemet är att den används inte i den omfattning som är önskvärd med tanke på samhällsutveckling i övrigt. Regeringen delar den här uppfattningen och därför har vi i vår budget för 2015 aviserat att inom ramen för de nationella skolutvecklingsprogrammen uppmärksamma frågan. IT kan i högre utsträckning användas som ett pedagogiskt verktyg i undervisningen. Ingen av oss kan förstås vara delaktig utan tillgång till digital infrastruktur. För bredband har Europeiska kommissionen nu fattat ett beslut om en partnerskapsöverenskommelse med Sverige. Den här partnerskapsöverenskommelsen styr vilken inriktning satsningarna i de olika EU-fonderna får ha fram till 2020. EU-fonderna kommer att kunna användas för stöd till bland annat bredband. Vi kommer se till att det sker betydande satsningar inom ramen för landsbygdsfonden fram till 2020 och att det kompletteras av insatser inom ramen för regionalfonden. Det är viktigt med tillgång till bredband, vilket alla säger även här.
med hög överföringshastighet även i mer glesbefolkade områden. För att ytterligare främja utbyggnaden av bredband i dialog och samverkan mellan olika aktörer på bredbandsmarknaden oerhört viktig. Regeringen kommer därför att fortsätta arbetet med Bredbandsforum och kommer även att verka för att arbetet med utbyggnaden i länen i högre grad kan samordnas och stödjas. En annan viktig fråga handlar om radiospektrum och tillgång till frekvenser. Och det är en av de absolut viktigaste framtidsfrågorna när allt mer i samhället blir uppkopplat. Därför kommer delar av de frekvenser som nu används för marksänd TV frigöras och planeras om under 2017. Det kommer innebära att fler kan få tillgång till trådlöst bredband på ännu fler platser i landet. Det här är en väldigt viktig insats som jag tror kommer att få stor betydelse. Men det räcker inte. Det behövs betydligt mer spektrum för att framtidens efterfrågan på trådlöst internet ska kunna tillfredsställas. För att den globala industrin ska tillverka utrustning och telefoner måste vi samordna oss inom EU. Förändringar i frekvensbanden tar ofta lång tid och därför är det viktigt att vi börjar i tid och redan nu ser över hur mycket frekvenser som behövs i framtiden. Något som ibland är en gissningslek. Mina vänner, digitaliseringen är också viktig för att skapa ett öppnare och mer lättillgängligt samhälle där offentlig sektor kan möta näringsliv, civilsamhälle och medborgarna. Den offentliga sektorn i Sverige har internationellt sett ett högt förtroende och är effektiv. Många myndigheter har utvecklat bra e-tjänster. Samtidigt ser vi att allt för många människor fortfarande trillar mellan stolarna och tvingas springa mellan olika myndigheter på olika nivåer för att kunna starta sin restaurang, bygga sitt hus eller om de efter sin pension vill flytta till Spanien eller Turkiet för att leva där. I de senaste internationella mätningarna ser vi att Sverige inte riktigt hänger med vad gäller samverkande e-tjänster som utgår från just medborgarnas behov. Ursäkta. Regeringen vill därför satsa 45 miljoner kronor per år under de närmaste 4 åren för att just snabba på utvecklingen av nya e-tjänster inom framförallt 5 områden. Dessa är digitala lösningar för ökat bostadsbyggande, min fråga, bättre utnyttjande av miljöinformation, förutsättningar för tillväxt i hela livsmedelskedjan och förenklat företagande. Ursäkta. Och det femte är... Så, nu ska vi se. Det står makes people talk. Nu ska vi se om det funkar. Och det femte, en mer ändamålsenlig informationshantering i vården. Med den här satsningen vill vi sätta användaren i centrum. Om tjänsterna är lätta att använda kommer de också att användas av flera. Vi vill främja användningen av sociala medier, mobilitet och molntjänster. Jag vill kort prata om datalagringen också. Det är en mycket aktuell fråga. EU-domstolen har ogiltigt förklarat datalagringsdirektivet. Det har vi alla följt. Det svenska regelverket om leverantörernas skyldighet att lagra och lämna ut uppgifter till brottsbekämpande myndigheter gäller dock fortfarande. Det här är en fråga som rör både mig och inrikesminister Anders Ygeman, som är ansvarig för en lagstiftning som finns till för att polisen ska kunna bekämpa och utreda brott. Till exempel reglerna om hemlig avlyssning och hemlig övervakning av elektronisk kommunikation. Och därigenom operatörernas lagring av trafikdata i brottsbekämpande syfte.
Jag däremot är ansvarig för IT-frågorna i stort och därmed för lagen om elektronisk kommunikation. Liksom i alla lagstiftningsärenden samarbetar vi inom regeringen för att se till att regelverket fungerar både juridiskt och tekniskt. Den utredare som analyserat vad E-domstolens beslut betyder för Sverige har kommit fram till att de svenska reglerna om datalagring inte diskvalificeras i sig av beslutet. Men, ett viktigt men, utredningen säger också att det finns skäl att närmare överväga förändringar för att stärka skyddet för den viktiga personliga integriteten. Utredaren analyserar nu vilka förändringar som bör göras för att göra detta. Och det uppdraget ska redovisas till oss 2015 mars. När den utredningen har redovisat sitt uppdrag så kommer det att finnas ett bättre underlag för att ta ställning till vilka åtgärder som kommer att behöva vidtas. Sverige ska vara bäst i världen på att använda sig av digitaliseringens möjligheter. För regeringen är det därför viktigt att vi har väl utbyggda, säkra och fungerande elektroniska kommunikationer. Hoten mot detta kan se olika ut. Det som ofta diskuteras är direkta attacker mot nätanvändare. Men PTS risk- och sårbarhetsanalys lyfter fram en rad andra sårbarheter. Exempelvis fysiska skador på grund av bränder, vattenskador eller avgrävningar, avbrott i elförsörjning, hårdvarufel eller överbelastningsattacker. Med den bakgrunden har reservelförsörjningen löpande stärks vid viktiga anläggningar och arbete pågår med att skärpa föreskrifter för reservelkraftsförsörjningen i de mobila näten. Därutöver bedriver PTS en allt mer proaktiv tillsyn på området. Kära vänner, ett innovationsråd kommer att tillsättas och det ska ledas av vår statsminister Stefan Löfven. Och jag tycker att en tydligare signal än så går knappast att få på att innovation är ett prioriterat område för vår regering. Och det gör mig personligen väldigt glad eftersom jag ser just IT som framtidens arbetsmarknad och en avgörande sektor när det gäller just innovation. Jag tror att många här inne delar den synen och förhoppningsvis är ni också glada över detta tydliga fokus. Det har varit väldigt kul att få komma hit och presentera mig idag och berätta kort om vår politik på några områden. Samtidigt finns det, som ni också inser, många, många fler områden att prata om vid nästa tillfälle. Till exempel molntjänster, datacenter och e-handel. Innan jag avslutar skulle jag dock vilja säga ett par ord till om internets förvaltning och om nätneutralitet. Sverige har under lång tid varit en global röst för skydd av ett öppet internet präglat av frihet för att främja social välfärd och en positiv utveckling i alla länder. Och så ska det förstås fortsätta att vara. Vi tycker att internet ska fortsätta utvecklas genom flerpartssamverkan mellan civilsamhället, näringslivet och stater. Det är också viktigt att så många länder som möjligt deltar i internets förvaltning. Det är viktigt att ICANN står för en effektiv och legitim modell av flerpartssamverkan. För det behöver ICANN som organisation bli mer transparent. Alternativet är ökad mellanstatlighet, ökad fragmentering av internet och risken att internets utveckling stagnerar. Sverige ska delta aktivt i internationella sammanhang för att driva våra värden. Till dessa värden hör också frågan om nätneutralitet och mellanhandsansvar. Regeringens grundinställning här är mycket tydlig. Vi vill inte se ett utökat mellanhandsansvar och vi värnar nätneutraliteten. Jag började med att prata om min första möte med internet 1992 och den enorma utveckling vi sett sedan dess. Det var 22 år sedan och om vi tittar 22 år framåt i tiden så befinner vi oss på 2036. Och det är väldigt svårt för någon av oss att skapa oss en perfekt bild av vad digitaliseringen har åstadkommit till dess. Jag ska inte trampa i samma fälla som många har gjort före mig och försöka förutspå framtiden i detalj. Men jag vill ändå säga att jag ser fram emot att följa digitaliseringen och samhällets utveckling. Och jag ser fram emot att jobba tillsammans med er här inne för att se hur jag och ni kan bidra till den utvecklingen. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Ta lite vatten. Tusen tack. Ja, det är ju som sagt för oss här inne och kanske även för dig första gången som man ger uttryck för
de IT-politiska frågorna. Och vi har bett att få in lite frågor ifrån auditoriet. Och vi fastnade för två stycken. Jag börjar från slutet. Vad betyder digital kompetens och digitalisering för dig? Alltså, kompetensutvecklingen och även den digitala kompetensen, det är ett projekt, en rörelse som pågår hela tiden. Det går aldrig att stanna still eller hoppas att man har en digital kompetens eller inte har. Det är ju ingen digital fråga som sådan. Alltså det är ingen etta nolla. Antingen så har man den eller så har man den inte. Utan det pågår och på det sättet så kanske den liknar lite mer analog utveckling. Det kanske är som att svära i kyrkan här. Men när det gäller hur relevant faktiskt digital kompetens är i ett land som är i en enorm utveckling och enorm hastighet på utvecklingen, så ska vi kanske titta på våra barn och ungdomar. Det talas om kodning i skolan som ett ämne. Det finns slöjd i skolan, syslöjd och träslöjd. Och varför finns det inte kodning? Är det någonting som skulle kunna bygga upp den digitala kompetensen? Och vi ser också att i digitaliseringen så har vi en enorm utvecklingstakt, medan många andra samhällsområden går dåligt. Och det ser vi ju hur det ser ut i Sverige. Så går det här området väldigt bra. Men just den digitalisering som du säger via skolan och lärarelever kräver att man också har en lärarutbildning som genererar lärare som klarar av att undervisa. Så det är en ganska lång process. Går det bra? Förlåt. Jag pratar på lite. Rösten. Jag förstår. Den sviker. Men vill du att vi hoppar över den sista frågan? Jag vill inte utsätta dig för mer tårar. Tortyr är nödvändigt, Lasse. Jag är jätteledsen. Vi skippar den och så går vi över till någonting som vi vill dela med oss av. Nämligen att enligt internationella teleunionen, ITU, så är det nästan 3 miljarder eller runt 40% av världens befolkning som har internetanslutning eller åtkomst till internet. Och för att påminna oss om det så har min kollega Rickard Dahlstrand skapat en plakett. Jag tycker det är väldigt blygsamt faktiskt att säga plakett. Som en påminnelse om den här ständigt växande gruppen som kommunicerar med varandra världen över. Varsågod. Det här är en estimering av de som har anslutning till internet. Du ser, det är skillnaden från den här och en bomb är att den här går uppåt. En bomb hade räknat ner. Jag har nämligen flera sagt så, oj nu lämnar Amel över en bomb till någon här, men det gör jag faktiskt inte. Jag är väldigt snäll och vänlig. Men den visar på 2 miljarder 902 miljoner 73 642 43 44 45 och så vidare. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Ursäkta än en gång för rösten. Tack så hemskt mycket.